Domarstolen, redo. Pa. Micken funkar. Känns jag skarp? Ja. Håret okej? Jättebra. Vamos. Kör vi. Så där. Då är jag på plats på Kungsbacka paddel. Dags för tävling. Ivan Ramirez, looking sharp. Han har precis tränat lite och jag har spelat en liten en kompismatch, vilket var kul. Men nu måste jag byta om så att jag är representabel inför min uppgift som domare och allmän pajas. From this day, you'll be my new fool. Thank you, your grace. Så vi får se hur mycket jag hinner filma under dagen. Men så mycket som möjligt hade varit kul. Men lite slow motion och lite annat gött. Det är en sjukt fin hall så att den ska ni få se. Jag har varit här innan. Men vi kör igång helt enkelt. Nu ska jag göra en liten dusch så ser vi hur det blir. Pa! Sådär ja. Det är man ju stilig. Börjar ju ramla in lite löst folk i hallen här. Den här superstaren är här. Stjärnan är här. Man blir inte livrädd när man spelar det här. Nej, eller hur? Oj! Bollkalle. Jag kan vara bollkalle. Ja, här. Ni har bollar där också. I röret där. Hello boys! Are you ready? Yeah. Boom. Looking good. Have you seen my new tan? You're tanned. You have a Justin Bieber haircut. Rocaforza. Oh, Rocaforza. I don't know if it's called Kai Rocaforza, my partner today, or Justin Bieber. Justin Bieber. That's a good nickname though. Yes, it is. Väldigt bra fokus på Simon Vasquez inför matchen här just nu. Vill inte bli störd av en YouTuber. Vi har mer för folk här. Oh, man. Patrick. Good morning. I want to be like with you, like Miguel Llanos and Patrick. Yeah, that should be one. Yeah, that should be. Yeah. How are you, man? I have you only. You were pretty, you know, you were with long hair. Now everything good. I think. I like it. You think I look sharp? Yeah, yeah, yeah. I'm gonna go now to the dressing thing to put like the hair like Calle. Yeah. Yeah. Blonde. Calle Rocafortson. Rocafortson, yeah. No, Calle Bieber. Everything good, look there. Yeah, looks. Are you ready? Calle laughing, look at him. So everything nice. Ask him for the story of Nadal. No, we have okay. Ask him for the Nadal story. No, that's a private story. That's a private Calle story. Calle tells the stories with that we say every single day. So yeah. We are used to Calle. But good luck. Good luck. Let's focus. Yeah. 3 o'clock. 3 o'clock. Vamos. After Rocafortson. Ska vi ta en titt på studion här. Hallå ja. Hallå studion. Nu är det nära sändning. Ja det är så. Du sitter och jobbar hårt eller? Ja jag sitter faktiskt och läser vad jag måste säga. Ja det är så va? Ja det är faktiskt sant. Mycket bra. Ska jag inte störa? Ingen fara. Jag vill bara att folk ska se här vilket slit det är. Att ni har sladdat hit. Ja. Ja. Folk med OCD kommer att stänga av nu. Så ska det vara, då ska vi paddla och ska det vara kaos. Exakt. Men vilken jävla anläggning vi har idag. Håkansson, taggad? Ja, jag har fått ett par strumpor här. Ja, men då så. Tim, taggad? Ja, absolut. Glenn, taggad? Taggad? Mycket. Jag har du lirade. Ja, jag fick köra lite. Ja. Jag saknade dig vid min sida dock. Ja, lite långsamma. Men vilket är skönt. Ja, jag älskar det. Ja, jag älskar. Nej, men så blir mycket paddel. Långa bollar, har gått. Du kommer att lämna mig i sticket. Vi kan köra ikväll, vi kan köra när du vill. Det gick bra, det gick bra. Jag tror jag sover en timme. Jag kan spela game ikväll. Ja, det är så. Ja. Vad har vi här på den här då? Jag är inte med va, som ett pris. Men det är Danne Vindahl. 7:30 hos Danne Vindahl. Då får man äta hans kycklinggryta som han äter varje dag. Så här ser studion ut behind the scenes då, man ord. Ja. De är ju, det kan jag ju säga här, att de är ju så otroligt stolta över sin kameravinkel. Ja, ja, gud ja. Och det kan man ju se på den här skärmen att det, de har härmat VPT:s exakta avstånd och vinkel. Ja. Och det är nog det bästa streamade paddel som har gjort. Men det är det ju. Utanför VPT. Det enda de skulle kunna göra det är väl att de beställer ett smalare galler. Ja, exakt. Ja. Det är det här. Ja, den listen där. Den är, men det ser ju fantastiskt ut. Ja. Ser det fantastiskt ju ut. Tjena! Verkligen. Feeling för spelet. Kommer bli så bra med kommentatorer till det också. Ja, det är fantastiskt. Ja, ni ska få fokusera, grabbar. Här är det jobb. Jag måste få testa hur det är. Okej, jag är spelare då.
Vi låtsas att jag har klättrat upp på rankingen här. Står man här så, taggar till. Skakar på benen lite. Och så säger Tim då, Patrik Persson där. Får jag kliva ut så går man ut här då. Vinkar man lite så. Tack, tack. Ja, strobben igång. Ja, ni ska tack. Ni ska tack. Så ja. Så jag behöver göra. Jag kan lägga ner padden nu. Jag är klar. Nu ska jag gå och käka lunch. Och sen ska jag hoppa in i stolen. Hej så länge. Björn Jonsson, hur mår du? Fantastiskt, fantastiskt. Fan vad kul att vi är här tillsammans. Ja, det var länge sedan vi sågs. Även om vi har känt varandra nästan hela livet. Exakt, och det här är ju ett publikfritt event. Men du är DJ-artist. Som en liten mus kommer jag in i hallen. Jajamän. Stjärna är du. Bor i Stockholm, tar sig hit för eventet, gillar paddel. Och vi har spelat lite här på morgonen. Det är ju en livsstil. Det är en livsstil. Gött att vi fick spela lite. Det var roligt. Det var roligt. Jättebra. Nu ska jag kollar på Stjärn och barnföräldrarna bollar in det där förstås. Men nu ska jag gå och käka några köttbullar. Yes. Så ska jag lyssna på din musik strax. Ah. Där är den! The Missing Batch. Så vi kollar på PSG här. Ja, det är... Nu ställer jag till det här. Då får vi öppna hela maskinen. Sådär ja. Reset, tack. Jag har betalat även om det inte ser ut så. Ser ju hur curlad jag blir här på Hede. Och du satt inne på meatballs. Ja, jag sätter den på den och då brukar jag... Sensor cook. Ja. Ja, det är fantastiskt alltså. Vilken grej. Så. Gå ut och sätt mig. Tack snälla. Helvete vilka goda grejer, gubbar. Nu har vi 10 minuters matpaus. Sen är det dags. Här har vi ju den riktiga fotografen. Tjena. Tjena, läget? Det är bra. Ja? Själv? Så taggad ut? Ja. Helvete vad kittar du är. Och det är Canon, det gillar vi. Domarstolen, redo. Vi ser. Ba. Vi måste ha fler rör här. Måste ha fullt. Micken funkar. Känns jag skarp? Ja. Håret okej? Jättebra. Vamos. Kör vi. Se hur mycket jag kan filma under tiden, men antagligen ingenting. Så. Oh, jävlar. Höll på att gå på röven. Så, dags att fokusera. Kör vi. Så här ser det ut. Game of the set match. Bra jobbat. Fan vad snyggt. Filmar du? Ja. Är det vloggen? Ja. Vloggen? Jag tackar mamma, tackar pappa. Ja, det blev ju en tuff match mellan Simon Caetano mot Victor Stjärn och Pierre Bonfré. Det blev en jävla batalj, kan jag säga. Simon åkte precis, han var inte speciellt nöjd, kan man ju säga. Men nu när jag släpper det här så har han säkert släppt detta. Lite gnäll om att det var långsamma bollar, långsamma mattor och att det inte passar dem. Det gäller alltid att göra det bästa av situationen. Lätt för mig att säga. Nu är det dags för match nummer 2. Miguel Yangas. Ivan Ramirez mot Johan Brunström och Jonas Björkman. Så jag måste lägga ifrån mig kameran. Vi ska släcka ner och introducera dem. Så kör vi! Mitt huvud. Bam. Patrik. Bam. Bam. Jonas. Bara ställa i mitten. Ja. Set and match. Ja, förra matchen tog 3 timmar, den här tog 20 minuter. Bra krigat, grabbar. Jag kunde inte bidra till så mycket utan Mick. What are your goals this season? What do you think you can achieve? Well, if I'm not wrong, I think we are starting from the main draw from this year on. So yeah, our achievement is we can have some quarterfinals. It would be amazing. I know everything is super hard, but I think that with the level we are having now, we can achieve that. No, so our goal will be keep in the main draw with good results. Yeah. And your goal in the future? How
How high do you think you can reach on the Well, I want to be a number one, of course, but I want to keep playing with Ivan and do the best results possible, always with a good attitude and playing the best we can and give every day the best possible to make the best outside in the court, no? Okay. Thank you, guys. See you tomorrow. Are you here, no? Yeah, okay. So, thanks for everything, guys. Yeah, thank you. Bye, bye. Vamos. Voilà. Du, det var kämpigt. Det är väl häftigt hur man kan acceptera att bli avklädd numera. Det hade man inte tålt direkt om man hade varit på tennisbanan. Då hade man varit oxtokig, men det är ju... Nej, men det är otroligt nyttigt och häftigt och... vad ska man säga? Lärorikt. På ren svenska så blev det gurka. Det var jobb. Ja, för fan. Det var tufft. Ni gör ett bra jobb, killar. Ljus och ljud. Rök, ljus och ljud. Hade inte varit någonting utan Frihamnen. Jag hade ingen mick. Jag kände mig helt otillgänglig. Fyllde inget syfte. Ja, jag hoppas det. Då är det alltså dags för den sista matchen idag. Jag är helt slut, men nu ska vi få se Lucia Sainz, Carolina Navarro-Björk, Anna Åkerberg och Amanda Girdo gör upp. Och jag tippar en 6-2-6-3 till Espanyol. Vi får se. Nu måste jag hoppa upp i stolen. Carolina to the interview. Carolina to the interview. Later, maybe. I don't know. You first. Well played. Congratulations. You too. Fan vad impad jag är. Bra jobbat. Fan vad bra ni spelar. Det är också de här vi sa, eller jag sa det precis, att det är de enstaka bollarna vi lägger fel. Jo. Typ, de har staffat. Alltså, de lägger inte dem fel. Men det var ju långa fina dueller alltså. Skitbra spel. Alltså, jag kände verkligen att vi var med i matchen. Ja, gud ja. Ja, verkligen. Det blev match av det. Men det var match först också då, bara att de liksom inte missade en boll. Alltså. Men vi gav dem. Ja, men då var vi lite så här, då tog vi inte för oss. Nej. Vi kan också avgöra. Precis, ja, exakt. Men det var ju 8-9-10 gånger över nät, varje boll liksom. Det var ju... Man kände lite slutet när vi hade för att de lämnade upp lite. Jo, de har några procent. Alltså, de har ju någon procent. Men alltså... Carolina alltså, herregud vilken känsla hon har alltså. Stoppboll i skolan. Ja. Alltså jag satt så nära, jag bara... Svensk dampaddel. Du har Anna Åkerberg, du har Amanda Girdo, du har Baharak Soleimani, Sofia Arvidsson. Går det åt rätt håll? Blir det bättre? Ja, ja. De spelar jättebra och jag vill de spela mer bättre och det blir jättebra i World Championships i november, no? Ja. Ja. Så du märker tydligt att det blir tydliga förbättringar svensk padel. Ja. Ja, absolut. Ja, det var en bra match. Det är ju de här små bollarna, små misstag man gör som de drar nytta av. Var de ungefär på samma nivå som förväntat, Anna? Det är så svårt att föreställa sig hur en sån här match är, men ja, alltså både och i stundtals blir man ju helt kvalificerad. Man tycker att man gör ett jättebra slag och så kontrar dem, men sen ibland känner man att, ja fan... Dagen är äntligen över och här sitter en nöjd gudfader. Hur är det med ryggen? Ja, den är inte så bra. Men vi hade show igår. Vi hade show på banan igår, så det var värt det. VPT-padden. Men vilken dag. Vilken jävla dag. Ja, den började med en av de bästa matcher vi har sett i Sverige med svenska lag. Ja, vill jag hålla med. Slutade fantastiskt. Fantastiskt. Den här matchen på slutet var en av de mest... Jag tyckte jag var så imponerad. Ja, från start till mål. Svenska tjejer nu är på den här nivån. För jag tyckte Barre och Sofia också var riktigt bra. Verkligen. Kul att se Barre spela padel. Ja, nu skulle man vilja se ett svenskt damlandslag i ett VM. Alltså, hur långt de skulle kunna gå. Ja, riktigt häftigt. Det är mycket på gång, men det har varit en ganska lång dag, men det är ändå okej liksom. Ja. Så en grön turbry på detta och så tar vi nya tag imorgon. Det gör vi. Vamos. Vamos. Ska inte glömma att det är många
viktiga komponenter i en sån här tävling. Här är en av dem. Han är glasklar. Nu måste vi gå och kolla vad John Desson tyckte om dagen. Vi springer upp och kollar. John Desson, vad tycker du om den här dagen? Ja? Fantastiskt. Ja. Men vilket spel. Det var en bra match. Jättebra match, tror jag. Men den här sista var ju riktigt sista, bra. Alltså. Sista var nästan en av de bästa. Alltså. Jag skulle säga det. Vilket jävla försvar hon har. Rent att titta på dem. Men var ju liksom... Häftigt att vara så nära alltså. Ja. Tycker jag. Jag sa det också. Tjejerna här, de svenska tjejerna. Ja. Hon och, hur bra de hade klarat sig mot typ Sjön Bonfay. Ja men precis. Det är spännande. Ja. Det hade nog kunnat vara... Det är nog panta tror jag. Men absolut. Men vad tror du på? Här på den här mattan med de här bollarna så ja, tror jag absolut att de här och det blir inte lika de kan inte bara kicka ut bollen. Nej, exakt. Ja, det såg vi ju och de här kan matchen. De här kan förflytta vem som helst, det spelar ingen roll vem det är. Så att, vi såg det i första matchen. Ja, jo, precis. Att det var svårt för dem att få ut bollen. Ja, och har man då inget annat vapen än att bara kicka ut bollen så förlorar man matchen. Tydligt. Simon Vasquez ska vara. Nej, jag måste checka ut nu. Jag har filmat en del. Jag är jävligt trött i huvudet. Jag har druckit 70 kings eller motsvarande cleans. Och det är en dag imorgon också. Typ lika lång. Så säger jag bara gamla gubbar. Men du, får vi ihop något mer spel imorgon eller? Jag hoppas det. Jag hoppas också det. Är ju bara frågan hur dags du går upp. Ja, nej, men jag får palla mig tidigt. Så försöker vi styra något spel. Det hade varit fantastiskt. Så förhoppningsvis när vi väcker kameran igen så står vi på banan. Vi ses!